allihopa, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Med mig är det bara fint. I dagens video tänkte jag hoppa på the bandwagon, som det då kallas när man hoppar på olika trender som går runt på YouTube. Och jag tänkte göra det idag. Och den trenden, eller det som är liksom inne nu, en challenge, det är att göra samma sminkning på en timme, 10 minuter och sen en minut. Så det är det jag tänkte göra idag. Jag har sett jättemånga olika YouTubers göra det här, både svenska och amerikanska, engelska och you name it. Så det är bara att söka på doing my makeup in 10 la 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 eller så här. Så ni fattar grejen. Så jag tar inte cred för den här videoidén, utan det är många andra som har gjort den här tidigare. Men jag tyckte det skulle vara kul att göra det idag. Om du inte redan följer mig på mina sociala medier så ser ni det i rutan nu och även längst ner i beskrivningen på varje video jag lägger upp. Så får ni jättegärna gå in och följa mig där. Och är du ny här, välkommen hit. Det är jättekul att du är här. Du får gärna trycka på den stora prenumerera-knappen där nere och även slå på den lilla klockan som gör att ni får notiser varje gång jag lägger upp någonting. För vi närmar oss 1000 prenumeranter! Nej, men det hade varit jättesnällt verkligen. Det är så roligt att se hur många det är som vill följa mig och det jag gör. Och era fina kommentarer värmer så mycket, så det är jag verkligen superglad över. Men ja, nu tänkte inte jag köta mer, utan vill ni se mig försöka göra samma sminkning på en timme, 10 minuter och en minut, så är det bara att fortsätta kolla. Tar ur örhängena innan jag börjar. Det här med en timme tycker inte jag verkar vara så svårt. För jag kan lätt göra mitt smink, alltså en full makeup, på typ 35 minuter. Så jag tror inte det ska bli några problem faktiskt. Sen så tar det ju alltid längre tid att sminka sig på kamera, eftersom jag ska visa upp allting och jag klipper emellanåt och allt sånt där. Så det tar ju lite längre tid då. Men ja, jag tycker vi sätter igång. Jag kommer visa alla produkter och sådär. Sen kommer jag använda samma produkter i nästa, alltså 10 minuters videon. Eller videon, men 10 minuters delen. Sen 1 minuters delen, för jag kommer inte hinna göra det sen. Så det kommer vara samma produkter. Jag kanske inte kommer använda alla produkter som jag gör på en timme på 10 minuter och en minut, men ni fattar grejen i alla fall. Och då startar vi timern. Jag har satt den på en timme där. Så vi startar primern, höll jag på att säga. Så vi startar primern igen. Så vi startar timern nu. Så ni ser här att jag inte fuskar. Så vi börjar med primer. Och den jag tänkte använda idag är från NYX, är deras Shine Killer Primer. Den ser ut så här. Jag tycker den är helt okej. Okay. Jag har nämligen inte så många primers kvar nu, för det är någonting jag tycker är så tråkigt att köpa. Den kommer en sån här typ, ja men, gelkonsistens eller vad man ska säga. Så den smörjer jag in i hela mitt ansikte bara. Till foundation tänkte jag använda den här, som jag tror inte jag har använt den här på kamera, kanske någon gång. Den är från Isadora, är deras Active All Day Wear Makeup 24 Hours Foundation. Som jag har i färgen 20 Almond. Och jag vet inte, den här är nog lite ljus. Men det var den mörkaste de hade på den ICA Maxi där jag köpte den. Så jag vet inte om det är så dåligt utbud med färger. Men jag sprutar ut lite på handen och duttar ut i hela mitt ansikte. Och sen bländar vi ut det med min svamp från Morphe. Det är ju lite tråkigt att börja med en timmas sminkningen. För jag tänker att det är roligare att börja med den en minut. För det är ju så tråkigt att... Jag kommer ju liksom tvätta bort sminket emellan de här gångerna. Och det är lite tråkigt att tvätta bort en timmas sminkning direkt liksom. Och den en minut sminkningen kommer ju inte direkt vara vacker. Så jag kommer ju behöva ta bort den efter liksom. Alltså den här foundationen är superfin på min hud i alla fall, eller jag tycker det, så jag kan verkligen rekommendera den foundationen. Till concealer tänkte jag använda en favorit som är från Revolution och är deras Super Size Conceal and Define Full Coverage Concealer. Så ser den ut, jag har den i färgen F2, eller C2 menar jag. Så den lägger jag som vanligt under ögonen och i min T-zon för att highlighta lite och blanda in det med svampen igen. Det var förresten en av er som kommenterade på en video nyligen och skrev det att jag typ skriker i början av mina meningar i videor. Och jag har tänkt på det lite och försöker ändra på det, men det är inte så lätt som man kan tro. Men så jag försöker verkligen att inte skrika i mina videor, för alltså det blir så när man är pepp och ska vara glad och liksom, ja, så. Så jag försöker verkligen jobba på det, men jag ber om ursäkt
för alla mina typ 200 videor som finns på den här kanalen, där jag antagligen har skrikit i varenda. Och nu tänkte jag göra någonting som jag inte gör varje gång jag sminkar mig, verkligen inte, men emellanåt. Och jag tänkte, det kan jag göra på en timme sminkningen i alla fall. Och det är att cream contoura lite. Och då använder jag ett contour stick som är från Larity Cosmetics, som ser ut så här, och den är i färgen Aloha. Och det är en sån här mörk färg. Den lägger jag precis under kindbenen, upp i tinningen och pannan, och lite vid min käklinje. Och det här blandar jag också in med min svamp och bara duttar in det i hyn. Och för att sätta under ögonen och näsan så brukar jag gå in med ett löspuder, som ni säkert redan vet om ni följer mig här och har gjort det ett tag. Men då tänkte jag använda Rimmel London Match Perfection Silk Loose Face Powder. Silky Loose Face Powder. Och den har jag i färgen 001 Transparent. Tar en del puder på min svamp, tittar upp och trycker under mina ögon och även på min näsa. Och resten av ansiktet sätter jag med en stor puderborste, den är från BH Cosmetics bara. Och även ett puder från Rimmel, fast det är deras Stay Matte Powder som jag är 001 Transparent den också. Så jag tar bara en del på borsten och trycker fast i hela mitt ansikte. Och för att framhäva contouren lite mer, som vi redan har lagt en cream contouren, så går vi in med NYX Highlights and Contour Palette som vanligt. Och så blandar jag de här två färgerna här för att contoura. Och för att värma upp ansiktet, alltså bronsa upp ansiktet, så tänkte jag använda Physicians Formula Butter Bronzer som jag har färgen Murmur. Och till blush tänkte jag gå in med den här som är från Pixie by Petra och är deras blusher i färgen Beach Rose. 45 minuter kvar och jag går in på highlighter. Och då tänkte jag använda en gammal favorit som är The Balm's Mary Luminizer. Och till bryn kommer jag använda min favoritkombo, som först och främst är L'Oréal Paris Brow Artist Plumper, som jag har i färgen Medium Dark, och det är en brow gel då, som jag tar i först. Och sen så går jag in med NYX Micro Brow Pencil som jag har i färgen Ash Brown. Och till ögonskuggor så tänkte jag mainly fokusera på den här paletten, för det var väldigt länge sedan jag använde just denna. Och det är Revolution Reloaded i Neutrals 3. Så det är en sån här rödaktig liksom palett, och tycker den är superfin och jättebra. Men den har ingen så här bra inner corner highlighter, så jag kommer säkert gå in med Jaclyn Hill paletten från Morphe också, den original. Men jag tänker inte gå in på djupet vad, alltså varje färg jag använder, för då blir den här videon jättelång eftersom jag ska göra tre looks i denna. Så, eller samma look men tre gånger. Så jag bara freestylar lite med denna och kanske använder lite av Jaclyn Hill paletten också. Sådär, jag gjorde en väldigt simpel look som är väldigt såhär, ja men samma färger egentligen. Det är typ, ja men lite rött i globlinjen, lite brunt längst ut och sen, ja men ett rött skimmer här. Lite ljusare inner corners såklart och så. Men det är så att jag har inga lösögonfransar på lager just nu. Jag beställde lösögonfransar igår, så de lär väl komma snart. För idag har jag liksom inga, så det kommer bara bli mascara och jag kommer ändå typ inte hinna sätta på fransar på de andra liksom gångerna jag ska sminka mig. Så jag kommer böja mina fransar och använda den här mascaran som är min favorit. Och den är från L'Oréal Paris och är deras Paradise Ecstatic Mascara, som är i vattenfast form. Så jag böjer mina fransar och slänger på lite mascara. Så där, nu är det bara läppar och setting spray kvar. Och jag kommer använda Nude Läppstift såklart, som är från NYX Lingerie och är i färgen Satin Ribbon. Det var lite för ljust för denna looken, alltså nu när jag brun utan sola mig och så. Så jag går in med Jeffree Star Liquid Lipstick i färgen Leo istället. Och till setting spray tänkte jag använda slut på det här, för det är inte mycket kvar i den. Det är NYX Matte Finish
setting spray. Så ser den ut. Så vi sprayar det här på ansiktet. Så här blev sminket på en timme. Jag ska kolla hur mycket tid det finns kvar och stanna den. Jag har 24 minuter och 34 sekunder kvar. Det var ju ganska exakt vad jag sa, att jag håller på i 35 minuter och gör en full face. Alltså det hade jag absolut kunnat göra liksom, och det gjorde jag ju idag. Så här blev basen och ögonen och läpparna och allting liksom ihop. Så nu ska jag gå off camera och ta bort allt det här. Så roligt verkligen. Och sen så ska vi börja om och köra på 10 minuter. Så jag kommer tillbaka alldeles strax. Och så där, då var jag tillbaka. Jag har tvättat av allt smink. Och nu är det dags att köra 10 minuter. Jag har ett katthål på läppen. Jag vet inte hur det här kommer gå, för 10 minuter är ingenting för mig när det kommer till smink. Och en minut vill jag inte ens tänka på. Men 10 minuter, jag ska göra verkligen mitt bästa. Men jag hoppar över de stegen så jag tänker inte syns lika mycket. Utan verkligen så att det ser ut som att jag har gjort samma sminkning. Jag försöker mig på det i alla fall. Så jag satt timern på 10 minuter här. Så vi startar timern nu. Nej, vänta. Vi startar timern nu. Åh, herregud, vi börjar med foundation. Ingen primer. Och smetar ut. Varför gör jag så här? Vänta, jag tar borsten direkt, för jag hinner inte med en svamp. Och bara kör i hela ansiktet. Och ni tänker 10 minuter, det är lång tid. Nej, för mig är det inte det i alla fall. Och jag har gjort en 10 minute makeup challenge på min kanal. Det gick åt helvete kan jag säga. Jag kan länka den uppe i hörnet nu så kan ni se den. Alltså what the fuck, det ser typ okej ut. Så, hinner inte med concealer, det skit vi, och puder och allting. Vi kör bronzer. Jag har inte så mycket mörka ringar under ögonen ändå, tycker inte jag. Och jag har inte satt basen, så jag försöker typ trycka fast bronzen så det inte blir så fläckigt. Fan, den här måste jag bygga upp lite grann, för den är ganska så nära min hudton. Och så gör jag bara så att jag tar resterande i hela ansiktet. Ja, det får vara bra så. Lite blusher, om jag får upp den här skiten. Herregud, en liten borste från Morphe. Oj, hur mycket det blev där. Hoppla, blanda. Så, highlighter, Mary Luminizer. Var är min highlighterborste? Där, bra. Åh, oh, jag får panik på sånt här. Lite highlighter, det är bra att den här är pigmenterad. Ja, oh, det blir inte världens finaste applicering, men det får duga. Jag tänker, får jag tid över så kan jag finlira. Så just nu skyndar jag bara på, för jag vill få på så mycket smink som möjligt, typ. Det är mitt motto. Ta lite brow gel genom mina bryn. Oj, vad mycket det blev. Det kom en klump där. Helvete. Jag vet inte om jag kommer hinna fylla i dem, så vi väntar lite med det. Ögonskugga. Jag gör så att vi tar en borste. Går in, vi skiter i transition shade hittills. Eller än så länge menar jag. Och bara kör den här röda. Åh, helvete. Det här blir inte vackert. Oj, oj. Sitter jag på den blåtyra. Jag har ju ett blött ögonlock nu med, för att jag har foundation på det och inte har satt med puder. Så det går inte så lätt att blända direkt då. Lång tid är kvar. 6:34. Och fan, jag kunde kanske ta puder och concealer och sånt. Helvete, det är så jävla oblandat allting. Jag försöker ta en blending brush och bara blanda igenom här lite snabbt. Platt borste och den här, det var inte den jag använde, fan, den färgen. På locket. Och nej, jag har inte satt min bas och det får jag få fallout här nu. Det fastnar antagligen då. Jag har massa fallout under ögonen. Jag får göra så, jag tar lite concealer ändå. Och hur försöker jag täcka det här under ögonen. Det här är svårare än man tror, hörni. Sätter med puder i min T-zon bara, lite grann. Det är kompakta. Vi får nog mascara kanske, gör vi först. Och sen gör vi kanske lite bryn och läppar. Jag har inte tagit ögonskugga under ögonen, nej. Lite ögonskugga under måste jag ha också. Ta den här röda i mitten. Samma som jag hade förut. Under hela här. Men det här går ju ändå bra. Eller? Några minuter kvar. 3:36. Lite inner corner highlighter. Vi kör från Jaclyn Hill-paletten. Den ljusaste färgen i hörnet bara. Den är också jävligt pigmenterad. Så behövs inte mycket av den. Och läppar körde vi ju den Jeffree Star Leo. Och bara kör på läpparna. Jag tänker att vi skiter i setting sprayet, för det kommer ändå inte synas liksom så. Och jag kommer ju ändå ta bort det här sen. Mascara på underfransarna. Bryn. Hur mycket tid har jag kvar? 2:15. Här är brynpennan.
bryn är ju inte lätt att göra på tid, tycker inte jag. Det är ju bättre när jag inte hade spegel i alla fall. När jag och Ida körde utan spegel i den här Ultimate Makeup Challenge. Gör denna bryn utan spegel. Åh, jävlar! Less is more är ju något jag inte går på. Jag har 1,20 kvar. Känner mig typ nöjd. Vad fan ska jag göra nu då? Jag gör fransarna lite kanske. Efter mascara, det ska man inte göra kids. Men jag gör det ändå. De kan gå av. Ja, vi kör lite setting spray då. Duttar in med svampen. Så allt är utblandat. Helt ärligt, alltså jag är typ färdig nu. Jag vet inte vad mer jag ska göra. Så vi pausar. Jag har 21 sekunder kvar som ni ser. Och jag vet inte vad mer jag kan göra typ. Skulle kunna ta lite mer highlighter. Det kan vi göra. Vi gör så, vi startar. Fortsätt. Highlighter borsten. Helvete. Ja, det jag hinner kanske inte där. 15 sekunder. Lite mer highlighter. Så, det var de 10 minuterna. Ni får komma lite närmare så får ni avgöra hur bra det här ser ut. Så här ser en 10 minuters sminkning ut för mig. Jag är faktiskt helt ok nöjd. För att det var 10 minuter, inte alltså generellt så. Det blev ju inte, alltså det blev typ en klump av highlighter här nu. Jag hade kunnat blända lite mer bronsen och så här, och självklart foundationen. Det var ju liksom bara, jag målade ju så det fanns inte typ. Men här blev highlightern helt okej ändå. Och läpparna. Helt ok, alltså ögonskuggan, inte det bästa jag har gjort, verkligen inte. Men ja, helt ok, brynen, nej, jag hann inte fylla i dem så mycket, så inte skitnöjd med dem. Men overall helt ok, eller vad tycker ni? Kommentera där nere vad ni tyckte. Ja, detta var då mitt resultat på 10 minuter. Jag går off camera igen och tar bort allt detta. Och så kör vi den sista utmaningen då som är en minut, vilket jag fasar för att göra. Men så vi ser alldeles strax. Och så där, då var jag tillbaka ännu en sista gång och har tvättat bort all smink igen. Min hud mår inte bra av den här challengen, så jag tycker verkligen ni måste trycka en stor tumme upp på den här videon och lämna en fin kommentar i kommentarsfältet för att jag gör det här, utsätter min hud för det här. Den mår inte bra just nu, alltså jag har blossat upp finnar och grejer, men det här är ju sen tidigare i och för sig, men skitsamma, vi ska inte prata om det, vi ska köra en minut nu och jag är så nervös för det här, men vi kör på ändå för det är vad challengen går ut på. Så jag har satt min timer på en minut där nu, så vi startar den. Okej, jag kommer inte in och prata mycket, bara så ni vet det, men jag vill bara säga det, jag ska försöka och förklara vad jag gör. Men vi startar timern nu. 59 sekunder. Foundation, var är den ens? Och så var den skruvad. Vi gör så här. Vi häller lite här. Åh, så squirtar den överallt. Helvete. Så. På med skiten. Ja, där har ju typ halva tiden gått på att jag inte fick ut någon foundation. Så ni är med på det. Bronzer. Nej, ögonskugga, det är roligare. Kör på den här röda. I globlinjen. Och i yttre V, skimriga på locket, läppstift. Bronzer kan vi ta nu då. Åh gud vad det är inte fint. Kör lite brow gel, highlighter. Jag vet inte ens vad jag håller på med. Lasher. Hello darkness my old friend. Jag glömde helt av mascara, jag vet inte varför jag tog rouge och inte mascara. Ja, så vad tycker vi nu då? Alltså jag har borsthårstrån i näsan. Ja, alltså den här foundationen är ju ett under på något sätt. Alltså jag vet inte hur, men på kameran tycker jag, alltså inte i verkligheten ser det inte så bra ut. Men på kameran i viewfindern så ser det faktiskt ut och ser helt okej ut. Säger man så? Ögonskuggan, har gjort bättre saker i mitt liv än att applicera ögonskugga på detta viset. Läppstiftet, helt ok. Och highlighter, jag har inte så mycket där, men där syns lite grann. Brynen, jag hann inte göra mer än att fylla i med brow gel och så. Men vad tycker ni om denna looken? Hade ni kunnat gå ut så här? Kommentera det där nere. Men så, det var faktiskt allt för denna videon. Jag är helt okej nöjd, alltså en timma, det gick jättelätt. Men alltså 10 minuter gick faktiskt lättare än vad jag trodde. För jag har gjort en 10 minute makeup challenge innan. Och
det gick för jävligt. Denna gången tyckte jag det gick bättre på 10 minuter. Men en minut, alltså det finns ju inte. Vem sminkar sig på en minut? Helt ärligt, det är ju ingen som gör det. I alla fall inte så här allt detta. I så fall är det typ bara mascara i så fall. Men ja, jag vet inte mer vad mer jag ska säga. Utan tyckte ni om den här videon, som vanligt ger den en stor tumme upp, så jag vet det. Och glöm inte heller att prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon, så skulle jag bli superglad verkligen. Så får ni se roliga challenges i framtiden. Och har ni förslag på sådana challenges, så får ni jättegärna skriva dem i kommentarsfältet också. Så kommer jag absolut att göra dem för er. Men tills nästa gång, för just du har det superbra. Puss och kram.